Beatrice Ask. Beatrice Ask. Justitieminister mellan åren 2006 och 2010. Jag har bara en enda fråga till dig, Fredrik Reinfeldt. Varför ska du låta henne sitta 4 år till? För jag förstår inte. Jag förstår inte alls vad hon har gjort. Hur hon har kunnat gjort sig förtjänt av att sitta 4 år till. Hon har gjort 3 saker som är helt rent av skrattretande faktiskt. Nummer 1. Hennes enda förslag på hur man ska lösa kriminaliteten i Rosengård till exempel är att skicka dit fler poliser. Jag förstår inte. Varför ska man alltid kunna använda det argumentet? Fler poliser. Det är så gammalt så det inte är sant. Folk sa ju, politiker sa ju det för 20 år sedan också, att fler poliser ska vi ha, då blir det mindre kriminalitet. Fel. Kriminaliteten uppstår inte eller försvinner inte bara av att man inte har några poliser, utan det försvinner när man behandlar grunderna och orsakerna till att det sker kriminalitet. När det gäller ungdomar så är det inte så att ungdomar är onda av ren natur, utan man lär sig att bli ond och göra dumma saker. Det är oftast ett behov som behöver tillfredsställas. Och vad är det behovet? Rastlöshet kan det vara. Det kan vara arbetslöshet. Arbetslöshet måste tillfredsställas med ett arbete. Rastlöshet måste tillfredsställas med ett arbete eller något som man kan göra på fritiden. I Rosengård till exempel, det finns inte särskilt mycket som man kan göra på fritiden. Och jag förstår inte, hur tänker man då? Ja, men vi placerar poliser där som kan ta fast dem och föra in dem i ett visst register som kan säga åt dem att du har gjort något fel. Så här ska du inte göra igen. Jaha. Jag bor fortfarande kvar på samma plats. Och du har fortfarande inte gjort så att jag ska göra något annat. Jag förstår det verkligen inte. Nummer 2. Tvångsdrogtester på barn som är under 15 år. Det kan ju låta väldigt fint. Sådär att polisen ska få ha väldigt mycket befogenheter. Men det är ju en kränkning av vår integritet. Det sista som vi har, det privata. Det är inte särskilt trevligt för en 15-åring eller en 14-åring för den delen att vara tvungen att pinka i en plastmugg när polisen tittar på och tvingas att göra det eftersom den personens umgängeskrets håller på med kriminella saker och de tror att du möjligen kan hålla på och knarka. Jag förstår inte alls. Detta måste vi sätta stopp för. Det privata har ett egenvärde. Det måste vi försvara på alla plan. På internet. Men framförallt i det verkliga livet. Och där, på nummer 2, så är det ju inte bara Beatrice Ask fel. Det är ju Johan Persson och Thomas Bodströms fel också. Självklart. Nummer 3. Vad är det för något som hon har sagt under de här 4 åren som varit riktigt skrattretande? Jo, att misstänkta sexköpare ska få gredelina brev hemskickade. Det här är ju riktigt kränkande av
först integriteten, men kränkande av viljan i lagen att du är oskyldig tills motsatsen är bevisad. Jag kan inte förstå detta alls. Du är bara misstänkt och så skickar de ett gredelint brev hem till dig. Hur skulle det kännas för dens barn, för dens umgängeskrets, att de får reda på att du är misstänkt för någonting, men det finns kanske ingen grund alls för det, men du är alltid stämplad för den som har fått det där förbannade gredelina brevet. Det var det jag hade att säga om Beatrice Ask. Jag hade gärna plockat in någon annan. Farbroblå.bloggplatsen.se